Tjenare, jag har fått fin besök. Nu har det kommit till ett nytt avsnitt med Hudik People och vi befinner oss än en gång på Revudden. Revudden tror jag det heter. Ja, Långrevsudden heter det förresten. Och den har vi tittat på förut. Så har ni inte sett den filmen så kan ni titta på den också. Det förklarar ganska mycket om vad det är för ställe. Men vi missar lite grann och nu har vi en ny bil så vi måste ut och prova den också. Vi kompletterar väl lite saker. För vi hade ju faktiskt ingen drönare med oss på förra filmen. Men den här gången, vi hade med han, men jag orkade inte köra. Men nu har vi kört lite drönare också i alla fall. Skulle det bli blåsigt eller dåligt väder så finns ju alltid det vindskydd här som man kan krypa in i. Ja, men vi går runt och tittar lite grann. Här är alldeles bredvid ställplatsen, eller ställplats, det är väl ingen ställplats heller. Det är en planmark där bilar ställer sig huller om buller. Det är den som kommer först som får bestämma hur man får stå, tror jag. Men det är ganska snårigt, så vissa stränder är jättefina så här, men det är snårigt om man tar sig inte dit om man inte går en rejäl omväg. Men det finns faktiskt riktigt fina ställen där de har röjt också, så är badplatser typ, så det är lite olika. Men det finns små stigar in till vissa fina stränder och det är väl därför det var nudistbad här förut. Undrar vad det där var för människa som stod och fotograferade efter stranden. Ja, det kanske vi får se längre fram, vad vet jag. Jättefin höstdag idag. Ja, jätteskönt. Ja, fin väg att promenera på. Med storträdet. Roligt att inte vickar omkull. Ja. Ja. Jag försökte klättra upp där, men Anneli sa att jag var för gammal. Jag ville sätta mig där uppe på trädet. Jag håller på att ringa efter ambulans och grejer. Det är långt ut. Åh, vilken fin solnedgång. Ja, det finns många fina stränder som den här om man vill trockla sig ner. Men det finns ju även fina stränder där man inte behöver trockla. Man kan parkera med bilen precis och bara ta med sig hela familjen ner på stranden. Det är jättefina områden. Men som sagt, vill man vara för sig själv lite grann, då kan man tränga sig ner mellan buskar och snår, så hittar man fina platser. Finsten, ja. Ja, kanske det. Ja, ni som har hängt med i kanalen vet kanske att Anneli samlar på stenar, så det brukar bli ganska tungt i husbilen efter ett tag. Där är någonting som har hängt med sedan hon var jätteliten, där när hon var ute med sin mamma och pappa och plocka fina stenar. Och det fortsätter i vuxen ålder, kan jag säga.
Jag vet inte hur mycket stenar vi har hemma från fina ställen där vi har varit på. Men det är väl minnesstenar i sig. Ja, det är ganska många döda träd här efter vägen. Vi har gått förbi säkert ett 40-tal. Vi såg något träd som var alldeles... Ja, det var 2 stora hål ner vid stammen och det är ofta spillkråkorna som hackar det. Men jag tror inte det är de som har förstört så här många träd, utan det måste ju vara något barkborre eller någonting som förstör träden. Det här är ju stora träd. Ser ju själv. Ser stora träd. Det här kommer ju snart rasa. Jag hoppas inte rasar natt för då tar över vägen, för då tar vi oss inte hem här. Det är till träd som har rasat. Här på andra sidan vägen har vi till. Ja, det ligger över hela skogen. Ja, hela skogen full. Här har vi lite till. Döda träd. Efter vägen kan man parkera också om man vill. Det var någon tysk plåtis längre bort som stod efter vägen. Men du ser, det är gott om plats. Det står på båda sidorna om man vill. Bildstad. Minus 4 grader hade vi i natt i alla fall. Men värman gjorde sitt jobb så... Varmt och skönt. Ja, riktigt mysigt faktiskt så, när det är minusgrader. Det var 2 minus när vi kom fram, sen blev det lite kallare. Ja, det kanske var mer än kallare än 4, men när vi kallade oss var det 4 minus i alla fall. Ja, varmt och gott hade vi i husbilen. Ja. Satt de med på och käkade tacos. Pratade med Annika och Tommy. Facetimade med dem. Mm. Is på backen. Om nu tomten skulle se på den här videon så önskar jag faktiskt en batteridriven motorsåg, för förstå vad mycket ved man skulle kunna ta reda på här som ligger efter backen och bara blir förstört annars. Så tittar du nu tomten så är det en elmotorsåg jag vill ha. Tack. Jag vet inte om det hörs nu, men det låter som att det är något jasplan i luften och flyger. Det är väl ryssen, för vi är ganska nära Ryssland nu. Det är bara på andra sidan. Just Finland. Va? Det är väl Finland? Ja, men sen kommer Ryssland. Först Finland,
Sen Ryssland. Nu hörs det här. Det är dimma så det hörs. Det syns inte heller. Nu är det jasplan i alla fall. Här har nog spillkråkan börjat hacka ett nytt hål. Vi kommer att störa det. Det såg alldeles färskt ut så det där kommer nog bli ett hål till slut. Det är hackat hela vägen upp så det kan ju vara någon fågel som har jagat insekter och att det är någon borrar som förstör träna. Men vi kollar i alla fall upp det på kartan nu och det visar sig att Anneli hade rätt. Finland kommer före Ryssland. Men jag fattar inte, jämt när vi pratar geografi så brukar jag alltid förlora mot Anneli. Ändå kallas jag för kartan, har jag kallat sig hela mitt liv så jag tycker jag borde ha bra koll. Men Det finns en anledning till varför man kallas kartan. ja, att man är bra på kartan. Totalt tvärtom. Att man är superdålig. Nej, men då skulle man ju kallas antikartan. Jag tror du så varenda lektion på skolan faktiskt. Ja, det gjorde jag nog. Det var så tråkigt. Det tyckte inte jag. Ja, men nu har jag lärt mig när jag blir äldre. Nu vet jag i alla fall att Finland ligger närmare oss än vad Ryssland gör tydligen. Man hade ändrat på det också. Ja, de byter till namn på länderna. Det heter Sovjetunionen när jag gick i skolan. Ja, precis. Ja, nu är vi ute och samlar ved. Så nu ska vi gå och tända solstoven. Returmaterial det här. Ja. Naturens återvinning. Ja, jag har bytt ut det där vi hade. Det var så litet. Vi ska ju grilla ganska mycket så det här borde räcka hela kvällen. Ja, det blir bra. Ja, det tror jag. Jag vill ha 2 korvar. Ja, och jag ska ha 3. Ja. Jag hittade en youtuber, jättebra fotograf från Söderhamn. Vad heter du då? Thomas Rask. Ja, Thomas Rask. På YouTube och följa mig. Gör det, kommer lägga en länk nedanför. Så, Nu borde är ta det sig. bra. Så, Så, är du klar? ja, nu är jag klar. Ja. Vill du ha lite glögg då? Ja, gärna. Årets glögg. Årets glögg. Mm. Ja, det var flaskan som man såg hur den ser ut. Ja. Ja, får visa på flaskan sen. Ja. Tack, tack. Ska du få apelsinpepparkakor då? Apelsinpepparkakor och cederpepparkakor, det är de godaste pepparkakorna som finns. Jag tar 2 på en gång. Mm. Oj, vad gott. Ja, skål då. Skål. Välkommen till Hölik. Tack. Just den här delen av Hölik har massa olika namn. Men jag kommer inte ihåg dem alla. Nej. Se om vi skriver upp några stycken. Ta reda på och lägga in text. Det är Skriv natur. här uppe vad de heter.
En naturcamping i alla fall. Jag var det här förut. Många gånger. Men den här gången var vi alldeles själv. Ja, Och det är första gången ovanligt. Ja. första gången vi själv här. Trodde faktiskt att det skulle stå någon plåtis här ute. Ja, då har vi spridit ut oss. Ja, det är du. Vad tycker du om den här då? Den var Måste god. få bort smaken först. Det var med smak av Alperna. Ja, det var lite alpersmak faktiskt. Nu vet jag hur det smakar. Men förra året var inte så jättegod, det var året innan. Jag vet Det var inte. någon vi provade som inte var så bra, men den här var riktigt Förra bra. året var det väl med whisky va? Ja, då måste han ha varit bra. Den fick du hos Micke. Ja, men den var ju jättebra den. Jag smakar ju inte den för jag körde. Ja, den var jättebra den. Ja, det var det år innan som det var dålig smak Den var på. mycket konstigare. Blandningar. Men det här var ju liksom glühwein och granskott. Den här var i alla fall rödan som ska vara. Men förra årets fiolet, så den var ju lite mer orange med whiskyn i. Men det var nog den godaste glögg jag druckit. Och den kunde man dricka kall också. Men den här var bra, Det är den riktigt också. bra. Det blir varmt av den också. Ja, det blir det. är det. så kallt ute. Det är kanske en plus nu kanske. Ute? 3 tror jag. 3 plus. Ja, Ja, nu lite. när vi har tänt den här. Ja. Ja, nu är jag. Nej, jag fryser inte. Nej, inte jag heller. Nej, du har ju sågat det. Jag har ju vacker solnedgång där, men ser ni inte. Jag ser ska se om jag kan filma med telefon. Så ni också får se den fina utsikten. Men jag vet inte om pepparkakorna smakar så mycket apelsin. Nej, faktiskt har jag varit besviken på. Det är inte som cedro-pepparkakorna. Nej, jag har varit lite besviken på pepparkakorna. Det här var mor Annas pepparkakor Mor Anna brukar vara bra. med apelsinsmak. Ja. Men jag tycker inte att det smakar så mycket apelsin. Nej, jag kände inte apelsinsmaken ens. Jag tycker om elda, jag så jag lägger i lite mer ved. Ja. Lägg i mer. Blir det varmt och gott. Kan vi grilla korv sen. Ja. Oj, man ska inte sticka upp egentligen, men nu gör jag när ringer det, eller? Nej, Klarna. Så radera. Och så jag med lite appar tror jag, det surrar i den här telefonen. Hela dagarna, det är ett stressmoment. Jag ska stänga av telefonen egentligen när man är ute så här i naturen. Ja, du skulle behöva stänga av den där klockan. Ja, Behöver inte ha den på dig. nej. För så fort det surrar på armen så ska du titta. Ja, men annars måste jag sätta upp telefonen. Nu slipper jag, nu blir jag bara så här. Ja, det blir också stressmoment. Ta Pulsen. bort. Puls 108, Ja. 109. Nej, lider av inre stress, ja. Eller det är Anneli som lider av att jag har inre stress. Ja, det är jobbigt för mig. Mysigt. Ja, verkligen. Det är synd, allt är fint på fredagar när man åker iväg. Sen lördagen, då blir det mulet och så blåser det. Och så på söndag när man vaknar, då är det jättefint väder när man ska åka hemåt igen. Varje söndag är fin. Det är helt otroligt. Det har varit så hela hösten. Det är precis som att någon vill jävlas. Ja. Ja, vi får inte ha det för bra. Nej. För nu har vi haft det jävligt bra. Och så bra får man inte ha det Nej, egentligen. precis. Vi måste ha något Ja, vi ska ha det så här hyfsat bra. hyfsat bra. Ja, man ska inte överkonsumera lyckan. Nej, men vi trotsar vädermakterna. Vi är ute i alla fall. Svanar var det här ute förut idag. Ja, fy vad kallt att bada nu. Nu är det, vad är det för datum? Det är 15 november. Mitt i november. Mitt i november. Så här länge har vi aldrig haft husbilen ute. Nej, det är slutet på oktober har vi ställt in den. Något år har vi ställt in den redan i början på oktober. Ja. För det var så kallt. Ja. Men det var en fin, varm höst. Ja, riktigt bra höst. Alltså, ja, men jag säger det, vi har haft jäkla tur och lycka ändå. Liksom, köpte en ny husbil nu då. Och så kan man utnyttja den in i det sista. Vi tror vi skulle typ köpa den och ställa in den för vinterförvaring. Men Ja, det behöver vi inte. nej. Nej, så det är bra att hinna testa grejerna. Vi kom ju på en sak igår. Ja, jag funderar för litiumbatteri hade gått ner. Det var typ 57% kvar bara.
tänkte jag, vi har kört ut hit så det borde jag ha varit fulladdat. Och då sa han, ja men klev in i husbilen, då lät det alldeles som att pannan gick. Men den har vi stängt av, så alltså, och gasen var ju avvriden. Men tydligen skulle man stänga av displayen på själva, ja, den här digitala displayen, den här. Och gjorde man inte det, då försöker han ju tända gasen lite då och då. Oj, i alla fall. Nej men stopp. Nej, det stämmer väl ändå inte. Gasen stänger väl av på displayen. Även om displayen är på så går väl inte gasen. Men däremot så är det en massa annan ström som dras för att displayen är på kanske. Men inte gasen väl. Så då har vi fått lära oss någonting nytt. Ja, men det var ju tur. Ja, skulle man trycka på tillbaka-pilen, backpilen. Och det hade ju varit bättre om de hade gjort en on-off-knapp, ja, tycker jag. On-off-knapp, som man hade förstått. Ja. Han sa säkert det genom genomgången, men det är så mycket att ta in så man kommer ju inte ihåg. Och vi har ju aldrig haft såna digitala displayer. Vi har ju bara haft såna mätare. Inte ja, på första bilen var det ju inte ens en mätare. Nej, det var ju bara gasen av och på. Mm. Varmt och kallt. Ja, det är rena lyxen här för oss att ha digitala mätare. Ja, high-tech. Ja, Ja. display, det har vi aldrig haft. Nej, och litiumbatteri har vi heller aldrig haft. Nej. Och inte sån här massa blåa. Roligt när man lär sig något nytt. För nu Elektronsaker. ja, men just det, nu fattar man ju det. Ja, precis. Men det är ju tur att vi ändå har kunnat utnyttja de här helgerna. Ja, för annars har vi ju inte absolut. kommit på allting. Ja, hade vi inte haft solpaneler på, då hade vi säkert varit utan Bodias batteri. För då hade han ju surat. Ja. Man har ju laddat lite grann, fast det har varit höst så har han ju laddat lite grann på dagen i alla fall. Sen hade vi tur och fick såna här värmemattor, foliemattor. Ja, idag har vi satt dem utanför. Ja, det blir fukt. Det blir kondens på rutan och det vet jag alla har problem med. Men de säger att man ska ju ha utanpå. Men jag vet inte, jag tror inte att de här är gjorda egentligen för att sitta utanpå. De blir eftersom för det är uttag för backspegeln. Ja, det är ju så Ja. på insidan. Men vi testar så här. Det isolerar ju om det sitter på insidan, blir varmare inne. Men kondensen slipper man inte, för kondensen måste ju vara på, då måste ju filtern vara på utsidan. Ja. För det blir kondens tack vare att det blir Det är ju varmt kallare inifrån. Ja. kallt på utsidan och varmt på insidan. Men då måste man ha värmen på utsidan för att slippa kondensen på insidan. Precis. Vi testar så här ikväll och så ser vi ju. Mm. Men vi har ju gardin inne som man Ja. kan dra för. Så det blir ändå för kallraset. Ja, Försvinner ju lite, inte allt. Nej. Absolut inte allt. nej. Men man skulle ju kunna köpa ett sånt där värmetäcke som man sätter utanpå. Vi ska Och så köpa har det en här inne. med magneter, sen en Ja. svart. Ja, men det är ju för solen. Ja, men det kan man ha som isolering. Ja, det är Jaha, ju var det? allting det. Okej. Det är ju därför det är så dyrt. 5 000 Ska du kostar koka det. sågen eller vad gör du? Jag måste få ner pinnen så att det kommer under. Men ska det inte brinna i hålen då? Det får inte vara ved ovanför hålen. För Nej, då men kommer alltså det. de här, du sa ju att det skulle brinna i hålen. Ja, Det gör sekundärelden ska komma. Och jag vet inte varför. Det får ni gärna tala om. Ja. Alltså, vi har köpt en solstove och det ska brinna sig jättefint. För det ska bli det som tar bort röken från de här små hålen. Jag vet inte om ni ser dem. De här små hålen ska det ju brinna ut som en låga. Det brann väl någon sekund när vi var i Orsa förut. Nej, Ora. Ora. Men Kolla nu så inte du filmar i fickan. ja, Jag tyckte att den lös. jag är rädd att de ska se någonting. Ja, då blir de rädd. Ja, och det är ju det som är sekundärelden, men den har vi bara fått till och från. Men jag vet att veden får inte ligga ovanför hålen, så det behöver Nej, vi men inte det gör skriva. ju inte det. Den här kanske ligger ovanför, Ja, men men en ska vi inte spela någon roll för en tycker jag. Men det luktar ju inte. Nej, det ryker inte just Nej. någonting. Ändå så är det ganska, nu har vi tagit ved utifrån här så den är lite blöt och sur och de brukar ju ryka jättemycket. Ja. Så det ryker ju nästan ingenting. Nej. Tar vi inte bort all rök den här heller, det är väl, men den tar bort 95% och det är bra det. Och varmt blir det. Ja. Det är ju varmt. Ja, Ja. mysigt, skönt. Fast det skulle vara roligt att ha en sån där som sprider. Ja, värme. det finns som man sätter som en stor rund pål runt och så är det som en bred fönsterbräda. Ja, det är som en tallrik som Ja, som sprider. en tallrik. Ja. Då kan man ha grejer och värma där också. Så ja, det blir mysigare. Men allting är så dyrt i solostove. Ja, vi kan inte köpa allting på en gång. Nej. Vi får väl önska av den där tomten då. Ja, just ja. Ja, en elmotorsåg. Kedjesåg alltså. Så vill vi ha Värmegrejsen. värmegrej. Men frågar jag om jag ens får med det i husbilen. Det är skrymmande det. Ja, där. Nej, glömde tomten. Ta pengar istället. Pension och pengar.
Ja, pension vill jag ha. Hög pension. Bli pensionär. Mm. Går solen snart ner. Kanske vill se solnedgången. Vi får se om solnedgången syns. Jag ska ju få igång den där sekundärelden. Såger upp en till. Det är skönt med eld. Mysigt. Nu blir det ingen sekundäreld för nu är pinnen långt över Ja, hålorna. precis. Men det är konstigt som sagt. De säger ju att det ska brinna i Ja, det det där. blir jättefint. Jag har ju sett massor med videos här och det blir ju fint så jag fattar inte varför. Tror du att det var för att han stod snett? Nu, det var... nu. Ja, Var det lite grann? det kommer. Ja, nu ja. Ja. Ja, nu. Ja, nu. Nu. Bara... Kanske för liten eld då? Ja, det kan ju vara. Det kan ju vara att det är dålig ved. Nu brann det Nu. bra. Oj, oj. Titta. Det får bli bättre om man har riktigt köpeved. Vi har ju köpeved också, men... Jag tänkte nästan vi skulle testa de där klossarna. Pressat. Ja, Stora klossar. ja jag vet. Inte ved utan Nej, jag där. vet vad du menar. Spån typ. Ja. Jag tycker att de har sagt att ved är bäst, men jag vet inte. Ja, nej. Så både klossar, pellets och ved. Alltså kanske är klossarna bäst för att det är mysigast med ved. Det är kanske Ja, så det är. precis. Så. Och det är en fin himmel där borta nu. Alldeles rött. Rosa. Jävla hett då. Och man känner det i ansiktet. Det är jättevarmt. Ja. Skönt. Vill du ha mer glögg? Ja. Kan gå in och värma lite. Ja, den här kändes för rutten. Det är ruttet. Jag såg av den här istället. Och dricka här medan det är varmt. Ja, ställ den där. Jag ska bara såga av den här. Nästan för blöt den här, men borde ju koka upp. Ja. Ja, tack. Varm och perfekt. Ja. Så det är så gott med glögg. Ja, verkligen. Den var inte så söt heller. Nej, Lagom. det var riktigt bra. Jag ska få en sån där chokladgrej också. Oj. Tack och tack. Vi fick de här på Tumbo när vi var där. Ja, de är riktigt goda. Mjuk och krämig. Och så dura. Såg du det där då? Det börjar bli riktigt mörkt. Solen är på väg ner. Och nu törs inte vargen komma om vi har eld. Nej, igår kväll när jag var ute och skulle fota lite. Alldeles kolsvart, alltså man ser ingenting. Det är så långt ifrån stan, det finns inte en lampa som lyser. Då tänkte man, när man sitter tyst och smyger, eller när man är alldeles tyst och själv när man fotar, tänker jag, fan, man blir lite så här nojig. Fan, tänk om det skulle komma en varg. Det finns ju varg här så. Ja.
Man vet ju aldrig. Då blev jag lite nojig så blev det inte så mycket fotat så jag gick in istället. Nej, det är läskigt att Ja, vara man ute flög när det som är fingrarna och så tänker man, vad fan, jag känner mig iakttagen. Jag började titta runt omkring. Kolsvart. Men det är kolsvart, man ser ingenting. Det har varit jättefina bilder. Får lägga ut. Lång slutartid så ser ju kameran. Ja, fascinerande. Så när man ser stjärnhimlen också. Ja, det var alldeles stjärnklart igår. Jättefint. Ja, men förstår, alltså underbart med husbil. Jag hade ju suttit hemma nu, Ja, tröka i soffan. titta på någon tråkig serie eller någonting. Nej, jag vet inte, på det är bra väl serie i och mysigt för sig. det också. Ja, Men det här är ju 100 gånger bättre. ja än att för sitta själen. ute. Det är så underbart att komma ut i naturen. Och snart ska vi grilla korv. Ja, just ja. Jag ska grilla korv och... Jag hade glömt. Det blir gott. Jag är så euforisk så man glömmer bort. Behöver inte ha någon mat. Nej. Härligt med havsljudet. Ja, verkligen. Mysigt. Jättemysigt. Det blåser så här lagom mycket nu. Det blåser lite grann men inte så att man stör sig. Ja, vi fick nog lära av bilen tror jag Ja, också. Mycket är klockan. 4:05. Jag ska såga en liten den här klumpen här också. Det är inte att jag har ADHD utan det... Veden måste ju underhållas. Man ska ju grilla och Ja. korv. Han satte ihop två. Va? Jag tror det var en grej men det var två. De växte ihop. Ja, De där bitarna kan vi väl lämna till någon annan stackare som ska grilla. jag ska värma ja. Jaha. Så här. Men det hinner ju aldrig bli någon glöd för du lägger ju bara på hela tiden. Jaha, jag ska bara kapa den här så den här kan lägga på sen. Ta tummen. Jag har en fin grillpinne sen. Den här som var mjuk. Kanske du kan slå sönder då. Ja. Lämna den. Jag har ju nog pinnar kvar i korgen då. Ja, men den är bra att ha. Om man ska Den göra är en bra ny att ha. eld någonstans. Och färsk ved som man vet som brinner. Bara man har fått eld så kan man fylla på med spillvirke. Spillvirke. Som spillkråkan har fixat. Spillkråkan hackar i på träna. Ja, hackspetten i spillkråkan. Och hackar den på träna och till slut dör träna. Så ramlar de i kull. Och de är ju rutten invändigt. Ja, det blir rutten när man lägger länge så blir de rutten. Men först ramlar de i kull. Sen kommer vi, såg upp det där. Och det är därför det heter spillvirke. För spillkråkan de fixar åt oss. Ja, det var så det var. Spillkråkan fixar virke. Det är synd att de flesta träd som har låst i kull här har ju legat jättelänge som är alldeles rutten. Så det är kanske inte det optimalaste veden att elda med. Men det går i alla fall när man har fått upp en eld redan så den är riktigt het. Så dunstar väl vätskan ganska fort. Det är samma glöd på himlen som det är i solostrålen. Snart är det grillglöd. Snart kan vi grilla korv. Hittar vi de här grillpinnarna någon gång? Ja. Ja. Mycket smidigare med en solostov än att man kan leta upp en eldstad. Så här. Ja, precis. Så den här värmer ju mycket mer. Man får ju värmen. För eldar du på en sån där så blir det ju inte varm. Nej, och så brinner det upp på en gång. Ja. Här blir perfekt glöd. Här kan du ju verkligen grilla bra. Och så kan du ju elda vart du vill. För att ha en grillstad, då måste du leta upp. Kanske långt ifrån bilen. Jag har inte pannlampa kanske. Pannlampa? Så vi ser den. Ja, jag ser det. Tack och tack. Du drar ner i elden. Jag vill ha grillad korv. Inte ljummen. Jag vill ha varmkorv. Jag bara, kolla redan kokheten här. Kokheten. Ja, de bränner sig till och med där uppe. Ja, kolla, jag har blåsig min redan. Din måste ju vara kanske hetare här uppe i och för sig. Ja, kanske det. Det är nästan ut som så. Det blir 400 grader tyckte de sa i en solostov.
Det är därför det här blir snabbmat. Ingen fan klarar inte. Jävlar. Pinne, vad heter den där bak? Ja. Ja, vad trodde du att säga? Ja, precis. Ja, det var värme. Jag tror det räcker. Ja, nära. Det ryker korven. Vi kanske haft pannlampan ändå. Jag får se dem kanske passerar knappt någonting. Får hålla uppe så det blir vad heter det? Silett mot elden. Gott. Ja, herregud. Den godaste korven. Ja, Jag äter någon gång. jäkligt gott. Det är frasig. Jävla het de var. Och gick igenom het då. Het i mitten då. Ja, verkligen. Så här fort hade det inte gått att grilla om man gjort upp i en vanlig eldstad Nej. med stenar. Skulle haft en mindre sån här när man är ute på isen och fiskar. Ja, vi faktiskt kunna tänka mig att en halvliten. Ja, Ja. ja, bara ha mysa på elden. Eller på bordet. Kan man grilla marshmallows. Ja. Men nej, jag såg. Det var papper. Jaha, du får men inte jag. Ja, men papper. Det var papper jag tänkte. Nej, det var det inte. Jo, chokladpapper. Nu dricker jag mer. Ser du, jag klar ut min. Ja, Alltså, så det bubblig. jäkla fort det går. Nu är det 400 grader. Det här är Solstone Bonfire. Det då. Bonfire, de heter ju olika på olika storlekar. Jag tror det finns en som är större än den här också. Den kan man ju ha om man vill ha hemma i trädgården eller någonting. Det bökar ta med sig kanske i husbilen. Så det här var nog den som var mest optimal för husbilen. Ja, jag tror de andra har den modellen som är lite Mindre. mindre. Ja, det går ju det ja. Ja, man ska ju ha plats för den. Ja, Men nu har vi så stort garage. och droppa fett från golven börjar brinna. Kolla, brinner ser från du? golven. Ja. Va? Så kommer vargen. Och bara, äter ni korv? Ja. Vad smakar den? Ja. Jäklar vad het korven blir. Riktigt god. Den var så frasig på yttre. Ja, jättebra. Hornslandet där vi är nu, det gör så att vi har ett bättre odlingsklimat i Hudiksvall. Odlingsklimat. Ja, Jaha. Hornslandet har emot ganska mycket av det hårda vädret från Östersjön. Stor jävla klunsen. Så att det är stora verkligen. Ja. Men vi skulle egentligen ha växtzon 4 här, men vi har växtzon 3 tack vare Hornslandet. Jaha. Så hett för den där ta sig på en gång. Ja, otroligt. Ja, luktar gott den där. Och som Luktar själv- gott. Och som själva knölen på stocken där så. Jag skulle ha tagit med mig den där vedbiten som jag hittade i Skån, kärved. Kärved. Ja. Det var nog en del av roten av träden där. Den var tung och stenhård. Ja. Vilken är klockan då? 4:15 bara. Ja. Fan, jag tror det var 8. Ja, man blir lurad utav mörkret. Körsvart klockan 4. Här är ju 4:15 körsvart ute. Jävla korta dagar. Det är inte mycket man kan göra mer ute nu när det är så svart. Nej, precis. Det är liksom i bara halva dagen har gått. Men man kan vara ute ändå. Ja, Så nu börjar det bli kallt om fötterna. värmen går ju uppåt så det är kallt neråt. Här har vi årets julglögg då. Det var riktigt bra. Ja, för några veckor sedan satt vi och spelade Yatzy och Anneli så dålig förlorare så hon kastade bort tärningen. Nej, hallå. Så var det väl ändå inte. Ja, men det försvann ju en tärning. Du ska alltid slå så hårt du så det trillar ner för bordet. Jag brukar säga slå inte så hårt nu. Jo, men vill man ha en 6 då gäller det att ta i. Ja, Man kan inte bara slå. nej, du tog i. Den försvann. Han slant ur näven kan vi säga. Ja, vi säger det Jag så. ruskade... Nej, Anders. Fan, jag ruskade tärningen och så hamnade det på golvet.
hamnade den på golvet. Ja, den åkte ner. Och vi letade och letade under stolen och överallt. Så såg jag att det är en kant vid stolen och golvet och det är dubbelgolv. Så tärningen måste jag ha åkt ner där för vi hittar den inte någon annanstans. Så nu har jag faktiskt köpt. Tada! Nu ska ni få se vad det här är. Det är en inspektionskamera. Jag köpte den på Temu. Tror jag. Ja. På den tiden jag gick och handlade på Temu. För snart kan man inte handla där. För de ska ju höja momsen eller ta bort skatten. Tänkte jag säga. Inte ta bort skatten. Ja, det ska bli dyrare i alla fall. Vi svenskar får inte handla billigt. Så då är det en liten lampa här. Och så knäpper man på telefon bara. Oj, nu stängde jag av den. Vad hette det här programmet nu då? Ja, vi gör om utan start av sig själv när man trycker dit den. Så kan man lysa. Så nu ska vi under golvet och titta om vi hittar någon tärning. Operationstärningsjakt. Som att jag är så fet så får jag inte plats här. För det är ju nackdelen med husbilar. Trångt och jävligt. Så får Anneli krypa. Så. Svårt att filma. Så jag fick lampan, ja. Så Anneli är inte lika tjock som mig så det är hon som får krypa på golvet. Jag får inte plats mellan sätena. Det är lite svårt att styra den. Ja, jag vet. Kommer upp och ner och så. Ja. Dammtuss. Där är den. Kolla. Ja, bra. Då har vi hittat den. Ja, men nu får vi upp den då. Ja, då har vi en annan mockagäng. Då ska vi tejpa fast en sån här. Som man gaper med. Ja, det var tydligen en 6 så jag hade ju rätt. Man skulle ju ruska rejält. Nu ska vi använda en sån här gripklo och få tejpa fast det där på kameran som man ser. Ja. Äntligen, här kommer tärningen upp. Kolla! Woohoo! Rescue! Äntligen, nu kan vi spela Yatzy igen. En 5 fick då. Fast det var en 6 där nere. Bra jobbat älskling. Bra teamwork. Bra. Nej men vad händer nu då? Jaha, filmtiden tog slut. Ja men då vill jag bara tacka för att ni har hängt med och tittat på den här filmen. Och jag hoppas att ni gillar, prenumererar, kommenterar och allt det där. Så syns vi i nästa film. Puss och kram, hej då!